Nu har det blivit dags för Lotta. En del tycker att de är alldeles för stora. Andra tycker att de är för små. Själv är jag faktiskt rätt nöjd med mina. Men har storleken verkligen någon betydelse? Det ska vi ta reda på ikväll. Det ska handla om bröst. Är nöjda med sina bröst. Hand upp. Ubbe också. Ja, det var hälften hälften. Ulrika, du räckte upp handen. Ja. Du har rätt små bröst, ja. Ja, men det är bekvämt. Så jag är nöjd. Du är nöjd? Ja. Mm. Där var en dam som inte räckte upp handen. Mm. Varför gjorde du inte det? Jag vill ha större helt enkelt. Du tycker att jag är för små? Ja. Ser man? Du räckte upp handen, va? Ja, det stämmer. Jag är jättenöjd med mina bröst. De är rätt stora. Ja, jo, det kan vara jäkligt jobbigt att få tag på en BH som passar, för att den ska ju liksom vara skön och samtidigt vara fin. Och ofta så ser de lite tantiga ut när man. Hur är det när du tränar då? Är de inte i vägen då? Jo, det är de. Det är typ gunga fram och tillbaka, men annars är det ingen fara. Mm. Det var en rätt bra bild här, för statistiken visar faktiskt att vi svenska kvinnor inte alls är nöjda med våra bröst. Vi har aldrig fixat och trixat så mycket med dem som idag. Det kanske inte är så konstigt. Överallt möts jag perfekt välsvarvade tuttar med olika reklambudskap. Och BH-fabrikanterna de gnuggar händerna. På 10 år har försäljningen fördubblats. Men vad är det egentligen som händer? Har både kvinnor och män blivit mer fixerade vid bröst? Vi gjorde ett vetenskapligt test för att ta reda på hur mycket som hänger på brösten när man är ute på krogen till exempel. Kolla här så kan ni få se vad som händer. Klockan är 20.30. My är ensam på en innekrog i Gamla stan. Hittills har männen nonchalerat My. Då får hon en idé. My går in på toaletten, tar vanliga pappershanddukar och puffar upp bysten. Och det är med nyvunnet självförtroende som hon försöker igen. Klockan 20.47 har My fått kontakt med 2 okända män. 21.28 kommer en tredje man som påstår att han känner igen My. Klockan 23.03 är stämningen hög. För hög tycker My när en fjärde man gör entré. My tar ut pappershanddukarna och bysten blir platt igen. Men när My kommer tillbaka till baren och männen så är det ingen som märker någon skillnad. Det här var ju en rekonstruktion faktiskt, men det har hänt och det har hänt just dig, My. Ja, det var nästan värre i verkligheten än vad det här visade. Var det fler karar? Ja, eller? Fler karar och de var helt tokiga. Men det, alltså jag tycker det var otroligt uppfinningsrikt det där med pappershanddukarna. Det här har jag aldrig kommit på själv. Nej, jag var ute själv och det var, jag fick ingen uppmärksamhet. Så det var stundens ingivelse, man vill säga. Jag stod där inne på toaletten. Men just pappershanddukar? Ja, vad skulle jag ta? Fanns ju gärna. Man tager vad man har, va? Ja. Men de stod ju kvar sen när du lyft ur de här pappershanddukarna. Brösten trillat ner några våningar. Ja, men jag hade glömt bort själv att jag hade det där. Så kom jag på det, men gud vad jobbigt. Så sprang jag ner på toaletten och tog ur. Uh-huh. Jo, det fungerar som ett lockbete. Mm. Sen men, är de fast liksom. Ja, men sen mitt självförtroende ökade ju naturligtvis. Steg. Ja, så jag var bra kaxig där framåt kvällen. Så var killarna fullare också. Ja. Ja, därför de inte märkte. Är killar så här himla lätt lurade publiken? Räck upp en hand så jag får se hur många som tycker det. Ja, det är ju nästan alla. Nej, det var det inte. Då måste jag faktiskt gå till vår lilla manshörna här. Är det någon som har varit med av er som har varit med om det här? Ja, det hände mig en gång. Mm. Faktiskt, man var, ja, det är en väninna till mig, vi var kompisar sedan innan. Vi var ute
och dansa. Hade trevligt tillsammans och hon hade världens klyfta att titta ju på den då, självklart. Och det gör ju alla mer eller mindre. Men vi kom i alla fall i slutet med att vi gick hem till henne. Och där försvann de, brösterna. De bara försvann. Det var liksom då på chatt. Är du förvånad? Nej, inte förvånad ändå. Men jag tyckte, gjorde du något? Jag tycker absolut inte gjorde någonting för min del. Jag tyckte, vi var tillsammans sen i på månader, 6-7 månader. Så det är okej att lura så här, tycker ni det grabbar? Ja. Så det är okej? Det tycker jag är helt okej. Och sen att det trillar ner 5 våningar när man kommer hem, det spelar ingen roll. Maria, du behöver inte luras. Nej, jag behöver inte luras. Du har gjort något helt annat sätt. Tror jag du löste det? Jag gjorde en operation när jag var 16 år. Vad då för operation? En bröstoperation för att förstora brösten. Du la in silikon? Ja, jag la in silikon, knottrig silikon. Hur mycket större bröst fick du? 1 centimeter. Inte så mycket silikon då? Nej, 50 gram. Så att du... kan se, vi har en silikonkudde här, kan visa. Mm. Så här ser de ut. Och så här mycket la Maria in i sina bröst. 16, då är det rätt ungt. Mm. Alltså. Varför gjorde du det när du var så ung? På grund av att jag började dansa väldigt mycket. Och våra shower innebär att vi har väldigt mycket underkläder, va? Där brösten har en stor betydelse, för det har det. Ja. Det ska se komplett bra ut. Och har du väldigt små bröst så kan man få lite så här dåliga komplex. Och det känns så här, om man är inte riktig kvinna, man är liksom ett barn, va? Du känner dig starkare med de här. Ja. Isabel, hur mycket har du opererat in? 350. Hur mycket? Sträck på det så vi får se. Var det nyligen? Ett halvår sedan. Vi ska visa här. Är det så här mycket du har? Det där, nej. Lite mindre? Det är mindre. Men de ser ut så här? Nej, den ser ut som den andra. Ja, faktiskt. Den är typ. Mm. Men varför gjorde du det, Isabel? Ja, nej, jag har alltid velat ha större bröst än sen jag var liten faktiskt. Ja. Jag tycker det är kvinnligt. Det är självkänslan, allting liksom. Kläder sitter snyggare. Man får ett helt annat självförtroende. Mm. Du är nöjd med dina silikonbröst? Mm. Jättenöjd. Patricia, du har också opererat rätt nyligen. Ja, 2,5 månader sedan. Hur känns det nu då, efter 2,5 månader? Ja, jag känner mig som en ny människa. Varför gjorde du det? Du är ung. För att för första så hade jag jättefina bröst. Ja. Och sen fick jag ett barn. Sen var ingenting kvar, bara skinnpåsar som hänger. Ja. Och jag var bara 20. Tänkte jag, nej, jag kan inte se ut så här. Plus jag har fått höra massa klagomål, eller de tyckte så här, klagomål? Eller de tyckte så här, men gud, dina bröst, de har blivit, hallå, du är 20, men jag har fått barn liksom. Mm, då blir liksom, trillar de ju ner, ja, lite. Visst, men det är ingenting jag liksom säger att det är dåligt att amma, för att det gjorde jag med nöje, stort nöje. Det bästa liksom. Som finns att amma, det bästa som finns, och jag kunde amma hur länge som helst. Jag tänkte inte på det liksom. Sen senare jag började med uppträda och dansa och så här. Och sen tänkte jag, men du vill ha nya bröst, du vill ha tillbaka dina gamla bröst, det var därför du opererade dig. Ja, liksom det där unga Patricia med stora bröst liksom. Det försvann. Det försvann. Det känns inte konstigt att ha plast i kroppen? Nej, jag känner ingenting, förutom att just nu, för de har inte hunnit sjunka ner så pass som de ska liksom, för det är precis nyligen jag har gjort dem. Men det känns bättre, för jag kunde inte ha BH. Jag liksom, mina A-kupa, 70A, det är minsta storlek. Det är min storlek. Ja, nej, det tror jag inte. Jo, det är det. Nej, men till och med att jag såg liksom mina bröst så här. Ja. 70A, så såg jag liksom mellanrum. Jag tänkte, gud, jag är 20 och ser ut så här, det går inte. Grabbar, tycker ni det är okej med silikon i brösten? Jo, just det är väl det. Är det någon som har smitit silikonbröst? Två. Två? Är på varje sida? Det är fyra. Fyra? Ja, jag måste hålla koll på räkningarna. Hur kändes det då? Jag var otroligt nyfiken i början. Det var väl mest det som styrde mycket. Men jag tyckte faktiskt att de var lite obehagliga. Hon var ganska tunn i sig annars då. Så att de kändes väldigt hårda och fasta. Och de rörde sig inte heller med hennes kropp på ett naturligt sätt. Är det skönare att smeka ett par andra vanliga bröst? Ja, men de andra då, två som jag pratade om. Där kändes det väldigt naturligt. Där märkte jag. Vi hade ett förhållande och vi var tillsammans i 3-4 månader. Jag visste faktiskt inte om det förrän efteråt när hon berättade. Alltså det var så lite så att du inte kunde märka någon skillnad. Mm. Så det beror helt på hur det är gjort, tror jag. Nicole, skulle du kunna tänka dig att operera dig? Ja, jag är lite rädd för det, men jag skulle ändå vilja. Varför då? Självkänsla. Men i stora bröst? Mm, jag tror det. Har du små bröst då?
Ja, jag tycker det. Du tycker det? Ja. Ja, och du går och funderar på en operation? Mm. Mm. Vad är det som får dig att tveka? Ja, man har läst rätt mycket i tidningarna. Ja. Det åker ut i kroppen och mm. det kanske hänger sen ifall man får barn och så. Du, får jag fråga dig Maria? Hur länge håller de här implantaten? När du opererar in dem så är det ju att säga att det är en operation du gör för livet. Liksom. Ja, men de håller väl inte hur länge som helst? Det var väldigt mycket snack om det i USA nu. Ja. Med åren som har gått så har de kommit på nya saker. Förr i tiden så sprutade ju en silikon under armarna. Och då fick du den här faran som hon pratade om, att det flöt runt. Det kunde förflytta sig, du fick bröstet på ryggen eller kindben. Precis, de förflyttade sig. Och det var farligt. Det var väldigt farligt. Flytande silikon, det rör sig va? Och det är gift för kroppen. Men den här, vi kan ju se faktiskt, det här är en kudde. Precis. Och de har vi fått låna. Och sen håller jag på och lekte med den här om dagen. Och de var otroligt rädda för att jag skulle ha sönder den. Så att de är inte så här, de är rätt ömtåliga. Ja, det finns ju olika. Så du har ju både den som är saltlösning så att det, det är vatten och den kan spricka. Mm. Det kan du göra om för exempel du i en kollision med en bil för exempel har fått väldigt mycket press på brösten så kan de spricka. Mm. Det jag har kan inte spricka för det är en massa. Okay. Det är en hel massa. Men det är olika mot Isabelle och Patricia. Precis. Ni har olika saker. Ni har koksaltlösning, vilket är det vanligaste och nyaste va? Mm. Är det inte så? Vi tror att vi är så himla kloka och upplysta. Men är det egentligen så? Varför är vi så fixerade vid våra bröst egentligen? Därför att det är en av de primära signalerna som indikerar dels att det är en hona och dels ungefär vilket ålderstillstånd hon befinner sig i. Och den ersätter brösten, den stjärten då, som är normala primater intresserade för i sexuella sammanhang. Vadå, du menar att stjärten sitter egentligen på, ja, på brösten? Stjärten har på grund av att vi reser oss på bakbenen blivit mindre så att säga, i centrum för visuellt fokus och då har man flyttat upp stjärtsignalen till, i brösthöjd där den är väl synlig. I och med att vi så att säga, vår undersida har blivit vår framsida. Det var så att när vi gick på alla fyra så var stjärten den viktigaste signalen, den viktigaste. Sexuella signalen. Ja, och det är den för alla andra apor. Ja. Och så reste vi på oss på två ben och då satt inte stjärten så bra till. Den blev något dämpad i sin effekt som sexuell signal. Och därmed utvecklades brösten menar du? Med största sannolikhet, ja. Grundidén är ju att bröstet utvecklas ju då naturligt från något knoppande anlag till mogen storlek som den uppnår någonstans i 20-årsåldern. Och då tyngden på brösten blir så småningom så att de börjar falla ner under 90-graders vinkel. Men i ett visst optimalt stadium så har man alltså optimalt stora bröst och fortfarande rätvinkliga, det vill säga bröstvårtor som pekar rakt fram. Och det är då ur sexuell urvalssynpunkt för mannen då man ska knipa en hona. Därför att då har hon störst reproduktiv livstid framför sig. Hon är i bäst form och man kan göra väldigt många barn, vilket så att säga är finessen med det. Så hela den här bioindustrin med push-ups och allting, det är till för att förstärka de här signalerna då? Ja, då lyckas man försöka kombinera alltså storlek med fasthet och så att säga alla mode genom tiderna så har man försökt, det är inte framförallt att man försökt förstora bröst utan man har försökt puffa upp dem. Mm. Och är det ungdom då? Det är ungdom. Då. Och fertilitet? Ja, precis. Va. Men tjejer då, de är ju lika fixerade vid bröst nästan som män är nu. Ja visst, men tidigare var det en kortare period, de knep en karl va? Och sen kunde de då gå över i en hustru-moderlig gestalt. Du kan ju se det där gamla skräckexemplen av Medelhavsområdet och tjejer som var dundersköna då till de var 20 och så när de var gift sig så svällde de upp över en natt och mustascherna växer ut. Och då, ja, men det, då hade de liksom sitt på det torra va? Men nu har du inte ditt på det torra. För första så skaffar du barn då i 30-årsåldern. Då är du kanske vill du gifta om dig och då måste du så att säga stå i den här första ledet i marknadsföringen mycket längre tid än vad det tidigare. Men hur kan man då förklara hela den här enorma bröstindustrin med kirurger och plastik, operationer, silikon och bioindustrin inte minst? Ja, men det är ju självklart. Du har bantningsindustrin, du har gymindustrin och när du då kan komma så att det är tekniskt möjligt att genomföra sådana här Frankenstein-grunker så är det klart att det finns en marknad för det. Det finns någon som har försökt operera sig precis ut som Barbie som har genomgått 58 plastikoperationer. Så att jag menar människans fåfänga och nu att det faktiskt är en marknadstillgång då ett utseende som blir mer och mer accentuerad gör naturligtvis att desperate remedies kommer att tillta. Och då tar man sådana risker som med plast och... Ja, jag skulle kraftigt avråda ifrån det men vi känner väl till Askungens systrar som skar av sig tårna och hälen för att komma i skon. Det är uppenbarligen något som kvinnor är beredda att göra. Ja,
Det fick vi. Vi är Askungens stygga systrar allihopa, eller varianter på dem. Vad säger aphammarna då? Är det så här? Jag skulle säga så här, nu vill han ha uttalat sig. Nu behöver man ju inte skämmas, utan nu kan man ju få titta. Nu kan ni glo utan att skämmas. Inte höja blicken till ögonen, är det så? Ja, men Lotta, det är ju så att gå en tjej förbi som har stora bröst, då tittar alla killar oavsett om de tycker om stora eller små bröst. Är det så? Ja. Det tror tjejerna här också? Ja. Men det är bara för att de är så himla framträdande då, eller? Ja, precis. De klär ut sig, eller de sätter ju på en V-ringa. Det är klart man tittar. Det är liksom, varför annars har man en V-ringad tröja? Är det för att vi inte ska titta eller för att vi ska verkligen titta? Men är det så? Har ni svårt för att liksom hålla blick när ni träffar en tjej, veta var ni ska titta? Är det så att det liksom... Ja, det är svårt. Det är det. Och det är väldigt jobbigt. Det kan vara pinsamt också. Jag menar, bara den här Ann Nicole Smith-kampanjen som var för några år sedan när man stod och väntade på bussen och man stod... Det var ju otroligt pinsamt när det började trycka på att bli mer människor. Kör du i diket också? Ja, det kan också hända det, i och för sig. Men, nej, jag tycker så här, det är synd tycker jag att kvinnor egentligen inte... Här, jag känner mig otroligt bra liksom, i bra sällskap här, för det är många som verkligen talar om att det är väldigt synd att inte man verkligen utnyttjar den här saken mer. Kristina, håller du med om det här att männen är som aphannar som ska stirra på brösten för att få kopulera? Alltså jag tror att det är ju väldigt socialt betingat och som professorn sa, eller vad han nu var, att vi alltså har varit bröstfixerade, det är inte sant. Jag tror att mänskligheten från späd ålder är relativt bröstfixerad eftersom man ser sin mammas bröst det första man ser. Men jag tror inte att sexualiteten avhänger av brösten. Det är kulturellt betingat mer i olika kulturer. Alltså jag har ju en teori om att killar som tycker om stora bröst, de har antingen blivit ammade för länge eller för lite. Jag kan inte bestämma mig för vilket, men att det ligger någonstans där. Vad säger du om det, Petra? Det finns vissa psykologiska teorier som stödjer den sorts antagande. Jag är faktiskt mer orolig för sånt resonemang som att kvinnor bör göra mer av sina behag. För det placerar kvinnor på något sätt en ren objektposition gentemot mannen, att det är kvinnans primära funktion. Man ska bli tittad på. Att bli tittad på, att finnas där för mannens behag så att säga. Att inte... Jag vill inte att det ska bli ledsen. Helen hade någonting att säga. Helen med ett djupt dekoltage. Men det är det ju. Kvinnans primära funktion och mannens primära funktion är ju att kopulera. Att få till det. För att om vi inte, det är ju grundläggande för människans existens. Jag menar, om vi inte... Jo, men Helen, om det är så att man, brösten blir så framträdande att man har svårt att se människan bakom, då kan det möjligen vara ett hinder i jobbet, eller hur? Ja, men det kan ju lika väl gälla då andra företräden då, som en väldigt stor näsa som man inte kan låta bli att titta på, eller en stor finne som du växer hår ifrån och så vidare. Ja, nu brukar ni försöka retuschera. De har inte en sexualiserad näsor och finnar har inte en sexualiserad funktion, och det har bröst. Det kan man inte komma ifrån, i alla fall västvärlden. Att sen de kommer till andra kulturer så har inte brösten den funktionen. De har inte en sexualiserad funktion, de placeras inte i samma fokus på det sättet. Men det blir lite grann som att detta är kvinnors position, det är att behaga mannen, att behaga, att se bra. Men behaga tillbaka, de vill väl också få till dem. Jo, vi ska prata om hur männen gör, vad männen gör för oss kvinnor, om de nog gör någonting, det är ju inte säkert. Ja, vi tar det senare. Ger snygga bröst högre lön? Det ska vi prata om när vi kommer tillbaka. Tillbaka. Här pratar vi om bröst. Stora, små, uppuffade, omgjorda och framförallt framträdande. Helen, vad hade ditt företag varit utan dina bröst? Det hade säkert varit framgångsrikt som det är idag, men vad det gjorde i början, det var att initialt, mina bröst blev ju då utrikesnyhet och det blev känt över hela världen. Världsberömda blev de. Ja, de blev världsberömda. Långt före datorerna. Ja, de blev världsberömda. Det var en större utrikesnyhet 91 än den största från Sverige. Är du väldigt bra marknadsförare? Eller är det så att du har stora tuttar och sen så hänger du där på datorerna bara? Nej, det beror väl på könsdiskriminering från etiska rådet. Ja, men du blir inte fälld där, va?
Men du blev anmäld och fick massa... Jag blev fälld av etiska rådet. Men du fick en massa uppmärksamhet på grund av det också. Och då det var det bästa som kunde hänt dig. Ja visst, mina bröst fick... Men jag tyckte det var lite konstigt att de fick så stor uppmärksamhet. Jag hade ju inte tänkt på dem sådär. Vadå, sådär? Jag menar... om du ställer och lägger upp dem på ett datorer så vet du att du får uppmärksamhet, eller hur? Nej, men det är precis som att sälja diskmedel. Jag menar, om man tittar på den... Det var bara en liten enkel klyfta och så såg jag glad ut och... Du vet, positiv. Hade det varit, ja, men min man var med i samma annons och han såg mycket sexigare ut än mig. Och han fick inte någon uppmärksamhet. Så det... Ja, men det vet du väl att om man visar sina bröst, om man framhäver dem, då är ju de männen tittar på. Då är ju första hand sexobjekt. Och andra hand så kommer ju du och möjligen datorerna långt bak där någonstans. Är det så? Nu är det så här att alla människor... Det är lite konstigt att man säger att en person är enbart ett sexobjekt. För att alla människor är ju sexobjekt möjligen stund, inte i datorannonser. Från stund till stund, hela tiden. Ja, men möjligen inte i datorannonser. Det är ju ett form av tyckande. Det är ju, jag menar, jag tror inte att Gustav Jansson tycker jag är speciellt sexy. Jo, du berättade ju hur du skickar runt kalendrar till pensionärsföreningar och sådär. Så dina bröst är ju verkligen kända, eller ja, hur? Ja, de har blivit väldigt kända. Dominika, ja? Du har också haft brösten först och du sen. Eller hur? Ja, hur hade du varit utan dina stora tuttar? Jag tycker att jag har allting att tacka mina tuttar för. Jag har fått bli både popstjärna och programledare och haft jätteroligt på köpet och allting. Så jag är väldigt tacksam. Men jag kan känna så här ibland att de får mer uppmärksamhet än vad jag får. Och som jag är på väg och går någonstans så kommer de liksom fram för det att jag kommer fram. Om man säger så, för de sticker ut så mycket. Och det är inte säkert man är intresserad av det där som kommer sen, eller hur menar du? Jo, men det är upp till en själv. Men initialt så får ju de faktiskt mer uppmärksamhet än vad jag får. Jag kan ha ett litet kluvet förhållande till dem. Men du, alltså, du blir inte tagen riktigt på allvar, är det du säger? Nej, men jag vill inte bli tagen på allvar. Jag vill tjäna pengar. Nej, men de kanske blir lyssnade på någon gång då och då i alla fall. Nej, jag tycker att i de sammanhang där jag känner att jag vill bli tagen på allvar så blir jag det. Men på det stora hela generellt så är inte det en av mina största mål, ett av mina största mål. Mer av en skämtsam person. Ja, jag tycker det är roligare att få folk att garva lite grann. Jag tycker inte det är så himla märkvärdigt. Men den dagen när brösten har trillat ner och inte är så himla snygga längre, hur blir det då liksom? Och man kanske vill säga något? Jo, men jag får ju faktiskt säga saker hela tiden. Jag får ju faktiskt säga vad jag tycker. Men hör jämt. Folk det? Hör folk det? Jag hoppas det och jag tror att de gör det faktiskt också. Eva, du är sexrådgivare på en herrtidning. Ja. Hur var du klädd när du sökte jobb? Jag var faktiskt inte alls utmanande. Inte klädd uttaget, kom du från gubbhyllan här. Det lyssnar vi inte på om ni är bort med dem. Sen sökte jag faktiskt inte jobb utan det var också en liten... Det. Men hur känns det att du visar ju då brösten och nu visar du en väldigt vacker klyfta här. Men du gör det ju enbart på männens villkor. Hur känns det? Nej, men det, där det där är inte sant. Ja, jag har köpt dator av Helene för att hon har så fin klyfta. Är det på grund av klyftan, inte för datorn? Datorn var fullständigt värdelös eller vadå? Nej, men jag tycker om också. Jag viker ut mig, jag tycker om det. Du tycker om att synas på männens villkor? Nej, men det är på mina villkor. Du gör det på dina villkor? Ja. Vad säger Kristina? Är det på Evas villkor? Jo, om du har bestämt att du vill vara objekt så är det ju på dina villkor, så att säga. Men vad är faran med att bara göra sig till objekt, Kristina? Om man är objekt utan att veta om man är, eller vad ska man säga, om man gör sig till en enbart kropp eller enbart objekt utan att vara medveten om det, titta. Då är det ju farligt. Men det här är inget objekt. Nej, men är man medveten om det, då är det okej. Sen, men du tycker det är okej om man är medveten om vad man gör? Så ska man vara medveten om riskerna också. Att man vad är riskerna? Till exempel, det är ju ingen av er tre som folk kanske anser vara särskilt intelligenta, så det är möjligt. Eller? Förlåt! Det var det värsta jag har hört. Som är testad i TV. Jag har inga som helst intelligenskomplexer. Därför borde jag skulle efterlysa. Tiden, så varför har ni inte fått dem? Har ni fått dem jobbet på din intelligens? Lyssna. Men jag är sexrådgivare, sexländer. Nej, men lyssna nu. Intelligent är att utnyttja sina tillgångar till max. Det är intelligent. Håller du med om det? Är Dominika intelligent för att hon använder brösten? Nej, hon gör det inom en struktur där reglerna har gjorts upp. Hon gör det framgångsrikt, det måste man faktiskt säga. Det har strippor gjort i alla årtider och även vad som skulle kunna säga prostituerade. Du vinner en hel del. Men jag kan inte säga alla. Jag är varken det är samma grej, man dumma karar. Dumma karar som går på det här. Maria, jag tror inte man ska förknippa Dominika och prostitution. Det här är någonting som tjejer är väldigt med att tycka att man är billig, dum i huvudet och lite ointelligent för man visar kroppen. Men tvärtom, vem tjänar störst pengar? Jag är 21 år, jag har en inkomst som en chef. Just i
och därför är det väldigt intelligent. Maria, nu ska jag tala om vad gubbhyllan sa till mig förut. När man ser stora bröst så är det inte intelligens man tänker på. Visst sa ni? Ja. Om ni skulle anställa en tjej, skulle ni anställa en med små eller stora bröst? Om ni var i den positionen att ni anställde. De har samma kompetens, båda är lika duktiga, båda kan lika mycket. Den ena har stora framträdande bröst och den andra ser ut som jag. Vem skulle du anställa om du var i den positionen? Håll nu de andra grabbarna. Jag vet på vad det är för jobb hon ska göra. Ja, men jobbar kanske med brösten i vägen eller? Ibland kan brösten vara i vägen, ja. Om man ska ha en fysisk. Får jag säga om Mikael? Bröst har ingenting med jobb att göra tycker jag. Det är liksom just... Jo, det kan jag ju göra. Bröst har någonting med jobbet att göra. Eva, du tycker bröst har med jobb att göra. Hur då? Det beror givet på... Anten om man till exempel jobbar i ett serviceyrke. Om man... Flygvärdina, servitris. Ja, servitris för exempel. Då tycker jag att det är mycket... Ja... Om jag skulle anställt någon, då hade jag själv varit en med kurvor. När man jobbar i stället som du jobbar. Då blir kvinnor reducerade till kroppar. Men, jag är kvinna. Inte samma utsträckning. Nej, inte samma utsträckning. Jag är kvinna och jag är stolt över att vara kvinna. Jag vill inte vara någonting annat. Kvinnor däremot. Det innebär att vara kvinna att man nödvändigtvis måste tycka att det är kul att ta av sig kläderna. Att det är det som det handlar om. Att man säger, jag är så stolt över min kropp så jag vill gärna exponera den. Det handlar om att välja att göra om man känner för det. Eller om man talar om, som alla de här tre flickorna som talar om att de hade gjort implants. Och även du som inte har gjort det, men fundera på det. Tala om att de får en dålig självsäkerhet som då hänger ihop med deras kroppar. Men inte fråga mer. Vem som mår dåligt för att man har... Vad skulle du operera dig? Helt naturligt. Ja, nu, det är en intressant fråga. Kristina frågar, Eva, skulle du operera dig om dina bröst börjar hänga? Ja, det skulle jag. Och Dominika skulle göra det, Helen skulle nej, göra det? Nej, det skulle jag inte alls. Nej, förlåt. Nej, verkligen. Jag menar, mina bröst är inte sådär så att de står rakt ut av sig själv. Jag har faktiskt BH på mig. Och det finns några praktiska BH som håller upp. Jag har ammat och alltihopa. Det håller plats än så länge i alla fall. Ut, ja. Men du Helen, jag menar, du har en massa internationella kontakter. Ja. Och då går du klädd sådär. Hur reagerar män då, till exempel japaner? Japaner har jag inte träffat så många, men till exempel nere på Cebit i Tyskland på mässan, där datamässan. Jag träffar massor med tyskar. Då, det hänger inte bara, jag menar, om jag bara hade en urringning så skulle det inte vara samma sak. Men nu har jag dräkter, jag klär mig väldigt kvinnligt om man säger, så jag försöker göra det enligt min synvinkel. Och det är de inte så vana vid längre, för runt om i världen börjar kvinnor bli mer och mer mentalsjuka och klä sig som slashasar. Blir det några komplikationer av att du har en strikt sån här executive-dräkt och människosvingar här? Vänta. Vad händer med männen när du uppträder? Så här som du är klädd, jobbigt klädd antar jag, va? Ja, männen blir mest glada och tycker det är kul. Använder du det? Får du något övertag där? Ja, det får man. Det får Dominika. Får du det, Helen? Får du något övertag så att du kan använda din här springan i förhandlingar till exempel? Nej, jag tänker liksom inte riktigt på det viset. För här talar man om... Man gör här, det. Nej, men jag tycker om att klä mig kvinnligt. Jag står för det. Ja, och, det är jättebra. Ja, men det har exempel, ingenting... Om du till exempel går ut i press och säger så här. Ja, det är väl jättebra om jag kan lura mina kunder. Om jag ska bygga upp ett företag. Man kan använda det till att börja med. Vänta, man kan använda det till att börja med. Till att få uppmärksamhet. Men ja, men sen, Dominika, blir du tagen på allvar sen då? Ja, beroende på vad man har bakom. Nej, beroende på vad man har bakom det. Ett sånt intryck kommer i 5 minuter, inte längre. Men den här stämpeln sitter kvar, oavsett. Ja, men det handlar helt enkelt om utseendediskriminering. Och jag tror inte att de som talar om bimbostämpel, det är journalister och människor, kvinnor ute i landet. Men då är killarna säger att stora bröst kopplar man inte direkt ihop med intelligens. Naturligtvis, för att det är det de dömer på. Och när det gäller bimbostämpel så är den mycket mera... Men framträdande. Vilken... Kan du vara tyst så jag kan tala? Ja, men jag... Om vi håller på att avbryta varandra hela tiden så går vi Men Peter, jag ska säga färdigt. Nej, jag började, vilka villkor har kvinnor då så att få komma fram överhuvudtaget i världen och även i media? För de kvinnor som uppmärksammas i media, då är det ofta kvinnor som då säger, nu använder vi ordet kvinnligt här. Säger, det är urringningar, det är kroppar, det är... Jag har baserat huvudsakligen på kroppar. Jag menar, man kan titta på löpsedlarna så får man annars Carl Smith 5 löpsedlar i veckan, eller nu senast var det Pamela Anderson. Och då undrar man, är det den positionen kvinnor måste ha för att få komma fram? Man kan ju lätt komma till den slutsatsen om man tittar sig omkring i samhället, det håller jag med om. Nu vill Patricia säga någonting. Är
någon som har komplexer. Varför kan inte någon vara glad för någon annans skull för att ha stora bröst och den personen mår bra? Måste du hela tiden pika på den? För då du har stora bröst, du tjänar pengar. Jag själv stora bröst, jag tjänar också pengar. Jag har också stora bröst, jag tjänar ja. Också pengar. Kristina har också jättebomber här, men hon är också kritisk. En enda plats, Pamela Andersson, hon är ju i USA, jag är här i Sverige. Det är inte sant det som vi pratar om, det är vilken bild man ger sig själv. Jag är helt säker på både Helene och Dominika är väldigt intelligenta. Helene är företagsledare och har ett oerhört framgångsrikt företag, men hon framställer sig ändå i media som en bimbo. Dominika bryr sig inte. Dominika, du bryr dig inte. Du har sagt att du bryr dig inte. Men jag undrar, varför, när du säger så här, det hände bara farten, jag stod där med mina bröstpandator, jag menar, så fick jag jättemycket uppmärksamhet, det är så konstigt. Men, vet du vad, nej men mina, får jag svara nu? Det vore väldigt trevligt. Ja, hur kan du påstå att det är på det viset? För att, jag menar, när man, om man klär sig som en kvinna, ni tycker så här att att man ska vara mentalsjuk i stort sett, att man ska klä sig som en slasa, så man ska gömma sig. Du vet den första. Nej men den första tecknet på människa. Nej men lyssna här. Det första tecknet på ett mentalsjukhus, min man har jobbat där. Det första tecknet på att en person börjar bli frisk, det är att de drar en kam genom håret, börjar rätta till vårda sig, kropp, börjar vårda sin kropp. Jo, men Helen, vi pratar inte om att vårda sin kropp nu. Vi pratar om att använda brösten medvetet i en karriär. Jag vill fråga männen, tycker ni det är okej att tjejer stöttar upp sin karriär med bröst? Absolut, absolut. Men det här, ni kommer ju på efterkälken då, fast ni är så mycket före ändå, så det kan man ju strömma. Ja, men andra sidan, det är väl skönt med en konkurrent om man ska utnyttja alla sina medel. Jag tycker kvinnor ska... Vilka? Så... Alla medel är tillåtna? Ja, absolut. Då vill jag ställa en fråga. Skulle ni vilja att er flickvän utnyttjade brösten så här medvetet? Ja, det måste jag ju ställa. Det måste jag säga. Mina pojkvänner tycker om när jag gör det. Nej, Erik. Jag tycker det är väldigt känsligt. Det är känsligt. Jag får gärna använda dem för att få mig, men för att få ett jobb... Alla andra tjejer får storbrösten, men inte flickvänner. Men det är väl okej om det stannar där? Om det stannar vid att hon visar en urringning? Men du är inte säker på att hon stannar där när hon visar en utringning? Men om jag inte vet så mår jag inte dåligt av det. Nej. Okej, vi ska faktiskt gå vidare i programmet. Men bröst är sannoliken inte bara en modedetalj eller marknadsföringsgrej. Bröst handlar också om liv eller död. Efter reklamen ska ni få träffa Jannike. Hon opererade bort båda sina bröst, trots att hon var fullt frisk. Nej, det tror jag inte jag har blivit. Men många projekt som jag har varit inblandad i har blivit påhoppade av feminister. Och för mig verkar det som att det räcker att man etiketterar sig själv som feminist för att ha rätt att hoppa på folk. Mm. Ja, men Dominika, man måste ju kunna få prata och diskutera olika saker, tycka olika saker. Jo, men saken är det. Känner du dig påhoppad då? Ja, jag kände mig påhoppad faktiskt när du drog ett likamätstecken mellan vad jag gör och till exempel att prostituera sig. Jag sa att använda strukturerna. Peter, upp i micken i munnen. Jag sa att visningen att använda strukturerna. Att det är sant, att man strukturer. Samma strukturer. De strukturerna finns. Jag menar bara för att du kanske utnyttjar det system som existerar redan, om man nu talar patriarkalt system, att det finns och du utnyttjar det. Precis. Och alltså utnyttjar män. Men då sa jag också att visst, även strippor har alltid föraktat sina klienter. Även prostituerade föraktat sina klienter. Ja, men Peter, är det inte så att man alltid utnyttjar det systemet man lever i? Det är klart man måste göra det. Kvinnor och män utnyttjar varann i lika hög grad. Nej, det är faktiskt inte. Män. Väldigt många kvinnor gifter sig och skaffa barn ofta för att och se till att bli försörjda av en man och så vidare. Inom de, ja precis, på de senaste 50 åren så har kvinnor faktiskt haft möjlighet att ha en egen försörjning. För att det har inte alltid varit möjligt. Det har varit lagligt förbjudet för kvinnor att försörja sig själva tidigare. Så att jag menar, att gifta sig har varit det enda sättet. Ja, men det är det enda sättet för mänskligheten att fortleva också. Det får du också tänka på. Nej, att män och kvinnor träffas och utnyttjar varandra i olika syften. Man kan träffas någorlunda på en helt annan... Bröst, hon är stora bröst eller inte, om man visar inte, men nu ska vi faktiskt göra något annat. Nu ska jag visa, eller Monica visa, hur man kan få en stor bröst utan att det kostar 25 000 spänn. Välkommen Monica. Tack. Du ser många bröst varje dag, du jobbar i en BH-affär. Mm, stämmer. Hur ser den svenska brösten ut egentligen?
finns ingen svensk byst. Alla ser olika ut. Det är stora och små. Ser de ut som i reklamen? Nästan aldrig. Nästan åtminstone aldrig. Inte utan BH. Då trillar de ner lite igen. Ja. Mm. Men du, om man nu vill bli en bystdrottning för en kväll, om man nu skulle vilja det, man behöver inte det, men man skulle vilja bli en bystdrottning för en kväll och inte vill operera sig, för det är ju inte alternativ för de flesta, antar jag. Hur gör man då? Då köper man en push-up BH. Vad är push-up BH? Det vet jag faktiskt, jag köpte ett par i Frankrike bara för att reklamen var så himla kul. Den stod så här: sätt på den här och du kommer aldrig mer se dina fötter. Det fick man köpa 3 stycken. Men det är en sån här. Det är en sån här. Och de och sen, är alltså väldigt... De är med inlägg fickor i det. Med kuddar och sen kan man stoppa i mera kuddar. Och så sätter man det liksom så att brösten hissas upp. Lägger man in såna här kuddar under brösten, trycks det upp. Men då det är måste... de här... Kan man göra egna såna här? Kan man ta vad man har hemma liksom? Ja, man kan klippa av ett par axelvaddar eller göra rispåsar. Man tar nylonstrumpor och så häller man i ris. Vad då för ris? Ja, vilket ris som helst. Ja. Grötris går det bra. Man tar vad man har hemma. Precis. Ja. Så knyter man om den här nylonstrumpan då. Och det blir formbart och så. Eller varför ska man just ta ris? Nej, den formar sig bra. Det formar fungerar sig bra. Dansarna använder ofta det för det blir lite samma konsistens som bysten. Mm. Så bysten rör sig normalt. Mm. Det blir lite stummare om man har en sån här kudde. Du, Monica, vi ska se hur man gör rent fysiskt så att säga. Mm. Därför jag kan inte sånt här. Och då ska du, här ser vi Susanna, liten plastbyst, A-kupa som jag. Ska vi se hur hon kan bli en bystdrottning för en kväll. Yeah. Jag kommer tillbaka till dig, Monica. Du får puffa och buffa där så länge. Ja. Säg åt till männen. Nu ska ni få ert. Nu har vi ju hört, och det tror jag vi liksom alla kan vara överens om här, att brösten är en sexuell signal för män. Det är vi överens om, va? Ja. Mm. Mm. Vad har ni för sexuella signaler till oss? Ja, jag tänkte... Just det. Så vi har aldrig upptäckt, eller hur, tjejer? Jag är ledsen att inte, jag tror inte att det är så mycket faktiskt. Jo, får höra här nu. Du har så här gråsprängt halvlångt hår. Vad står det för? Att jag är 38. Ja, på väg att bli gubbe. Micke, du har så här, lite skägg så här. Det har jag funderat mycket på. Det är himla modernt när var och varannan kille går omkring med sånt här skägg. Va? Och vad är det? Men, liksom, det ser nästan lite snuskigt ut ibland, tycker jag. Det ballar allt. Jag tycker du ser annorlunda ut, man får en annan ansiktsform också utav skägg. Men ja, de flesta men av mina vänner säger att raka bort skiten. Ja, men, vad står det för? Det står för mig just nu. Din manlighet? Jag menar, hår i ansiktet måste ju vara manlighet. Det är det, ja. Mm. Så jag har liksom ingen direkt varför jag har skägg. Det har du inte. Du har ingen tanke om dig själv. Ingen djupare tanke om dig själv. Nej, inte direkt faktiskt. Absolut. Fredrik, vad gör du för när du ska se sexig ut och gå ut på krogen? Upp i micken. Ja, nej men... Det är som man har sagt förut. Jag menar, alla människor har säkert någon gång innan man gått ut på krogen ställt sig framför en spegel och så tittar så... Någon gång? Fan, jag är... Nej men du vet, man ställer sig framför spegeln. Jag är rätt snygg ändå. Och så går det en sekund och så... Nej. Nej. Nej, men vad har ni för signaler? Det enda, man kan alltså, det enda göra, som finns försöker... egentligen är ju snoppen. Ja, man får kolla in paketet, det är stämmer. Paketet? Ja, Tom Jones, han hade så snäva brallor som man såg vilken religion han tillhörde. Det kan vara något sånt. Alltså att man... Är det någon som har stoppat en gurka i brallorna någon gång? Ja, jag har ju en kompis som brukar göra det. Det är alltid kul. Alltid har de en kompis som har gjort det. Vad du kanske gör är ju att du ställer dig vid baren och lägger an det här fåniga flinet och känner att man, oj, nu är jag sexy. Och själva verket är du riktigt tönt. Fantastiskt, fantastiskt. Det är ett flin som liksom trillar tjejerna. Nu vill jag fråga tjejerna, alla i publiken, vad tycker ni är mannens främsta sexsignal? Paketet. Kristina. Paketet. Intelligens och humor, sådär ja. Sådär ja. Hur hon rör sig. Hur de rör sig. Ja. Deras attityd. Mm. Ingen som säger kärt, det brukar alltid säga. Jo, det är fint. Kärt. Kärt väldigt viktigt och manliga utstrålning. Ja. Liksom, jag tror jag har något, alltså, manlig liksom. Dominans tror jag. Ja, man har med snygg kärt och de går fult, man ska knipa, då försvinner. Om man ska gå på den här forskaren ska man knipa ledaren. Precis. Nu ska vi se vad Monica har lyckats åstadkomma. Ja, bystdrottning för en kväll. Hur mycket kostar det här kalaset, Monica? Om vi säger så här, BH kostar ungefär 300 kronor. Mm. Och kuddarna om man köper såna här
Såna här kostar, kostar 100 kronor. 100 kronor för de små? Ta risgryn, hörni. Men det kostar en axelvadd också. Men en axelvadd kanske så. Man kan plocka ur man kan något plagg. Här, eller... Man kan alternera med den här. Annars kan man ju alltid ta, snurra ihop en socka och stoppa in också. Ja. Det finns många eller pappershandduken såg jag jättebra också. Men jag tycker att speciellt en ung tjej som har liten byst kanske ska tänka sig för innan hon går och opererar, betala mycket pengar. Man kan pröva och köpa en BH. Den kan man plocka bort. Är man missnöjd med bysten kan man inte ta bort den om man har opererat innan ni opererar. Ulrika, sjung de små bröstens lovsång för dig och mig. Ja, jag har liten byst och jag är väldigt nöjd. Varför är det så bra med liten byst? Jag tycker det är fruktansvärt bekvämt. Jag behöver inte ha BH, det är bara en vanlig sak. Jag kan alltså ha väldigt urringade kläder på ryggen till exempel utan att det hänger och slänger. De börjar inte hänga lika tidigt. Nej, de blir aldrig så där jättehängiga. Nej, jag kommer inte få rulla upp dem för att stoppa med BH. Nej. Och nej, jag tycker det är jätteskönt. Jag har så många kompisar som har haft ont i ryggen och inte kunnat ta upp gymnastiken och sådär. Men det är såklart man har haft komplex i början. Men nu är du nöjd med dina små bröst? Ja, det är. Maria, Mia. Ja. Du hade för stora bröst tyckte du när du var ung. Tänkte operera dig, men gjorde inte det. Varför ändrade du dig? Jag hade jättestora och skulle operera mig. Men så sa han till mig, den här doktorn, att gå ner i vikt och så får du komma tillbaka. Och sen gick jag ner mycket vikt och det löste sig av sig själv då. Är du glad att du inte opererat dig? Ja, jätteglad för att jag har en dotter och jag har kunnat amma henne. Och det, som de säger att det är ungefär 50-50 att kunna amma. Just det, man opererar sig. Och, så jag tycker ju definitivt att man ska tänkas för när jag skulle gjort det här, det var 89, då var jag 19 år. Och det enda jag tänkte på då, det var ju att jag ville ha schyssta tuttar. Jag tänkte ju aldrig på det här att kommer jag kunna amma och sådär. Utan det var det som var intressant för mig, att jag ville ha. Och idag är jag glad att jag inte gjorde det, för man vet ju inte vad som kunde ha hänt. Får jag gå in? Du tycker, tänk dig för innan du gör något. Får jag säga en sak? Ellen, kort. Det är väldigt vanligt att man tror då att det ofta händer att kanske brösten blir mindre efter man har fått barn. Men för mig blev det tvärtom. Brösten blev större efter jag fått barn. Vänta tills ni har fött de barn ni vill ha, det är det du vill säga. Vad sa du? Ja, vänta tills du har fött de barnen du vill ha. Precis, väldigt viktigt. Grabbar, jag måste faktiskt fråga er, för det här med, alla grabbar tycker om stora bröst i bastun, var det någon som sa. Är det viktigt med stora bröst? Nej, jag tycker inte att det är så viktigt. Inte så viktigt, men hur viktigt? Det är kul att titta på krogen och så vidare, men i sängen så spelar jag absolut ingen roll. Du tycker faktiskt om små bröst. Verkligen små bröst föredrar jag. Jag tycker jag till och med kan gå igång mycket, mycket lättare på sånt. Kan jag faktiskt tycka att det är vackrare. Rent så. Som jag tänkte, som du pratade om klädsel och så vidare, att det kan vara fint. Sen har jag svårt att låta bli att titta när jag ser stora bröst. Men du tycker små bröst är vackra. Johan, jag vet att du tycker stora bröst är väldigt viktigt. Hur kan du veta det, Lotta? Ja, vi har pratat vid förut, du och jag. Nej, jag vänder mig helt emot det där. Jag tittar ju och föredrar ju stora bröst. Och jag tycker varför att det är det så viktigt? Nej, jag vet inte varför. Det är väl... Jag tycker att det är mer kvinnligt. Det är snyggare. Det framhäver kvinnan mer. Du tycker mer om att ta på dem också, eller hur, Johan? Så. Ja, det tycker jag om att gosta in det mellan dem där. Jo, men det är jättetrevligt. Det är jättetrevligt. Jag tycker det är bättre med. Du tycker att det är viktigt, väldigt viktigt. Jag tycker det är väldigt viktigt med stora bröst. Definitivt. Mia. Ja. Vad du säger till tjejer? Vi har gått igenom det här. Du är väldigt glad att du inte opererar dig. Har några kloka ord att säga till unga tjejer som vill operera sig? Ja, jag tycker att man ska tänka sig för fler gånger, för att det tog inte så lång tid för mig innan jag hade skaffat barn och ammat och allt det där. Så man bör tänka sig för innan man gör en sån här stor grej, för det är ändå liksom en operation, ett ganska stort ingrepp. Så att, ja, jag tycker man ska vänta. För att man... Vänta och se se om man inte kan kanske växa i sina bröst och bli nöjd sen. Ja, ju äldre man blir desto nöjdare blir man och jag är jättenöjd idag och glad över det. Men det är faktiskt så att bröst handlar inte bara om storlek och form och B- och C-kupa, utan bröst handlar också om liv och död. Var tionde kvinna riskerar att drabbas av bröstcancer. Och ikväll ska ni få träffa Jannike. Hon är en av de 10 som riskerade bröstcancer. Välkommen hit, Jannike. Tack. Du tog bort dina bröst fullt frisk. Varför gjorde du det?
Ja, jag tyckte inte hade så mycket val. Jag fick, eller jag var på Karolinska. Vi har haft mycket bröstcancer i vår släkt och de hade öppnat en ny klinik för anhöriga. Och det var faktiskt min mamma som skickade dit mig. Och då sa den här läkaren, eller hon gjorde ett släktträd då, som det heter. Mm. De ritar upp och tittar hur många som har haft. Och då sa hon till mig att det var ungefär mellan 50-60% risk att få bröstcancer. Alltså mer än en på två. Rekommenderade hon dig operation då? Eftersom risken var så hög? Nej, hon rekommenderade ingenting. Hon tyckte att jag skulle välja det själv. Men jag hade två val. Antingen att göra den här profylaktiska operationen. Mammografi ständigt då? Ja, eller gå på mammografi flera gånger om året. Och det är röntgen och strålning också då. Så att, och min första intuitiva känsla var direkt att jag eliminerar den här risken direkt. Ta bort det? Ja, jag tar bort det. Alltså. Men du tänkte då en stund innan du gjorde det? Ja, men sen så tänkte jag att jag ska ge lite tid. Så att jag tog ett år på mig och frågade fler läkare och pratade med kompisar och släktingar och kände mig för ordentligt och sådär. Sen beslutade jag mig för att jag gör det då. Du har två små barn också. Precis. Jag spelade väl in i ditt beslut? Ja, självklart. Det var ju de jag tänkte på. Det är så kul för de måste utan mamma kanske. Hur tänkte du, hur var det då när du skulle operera dig bort då? Jag har ju fördelen av att jag är ganska dels rationell och ganska osentimental. Och en annan viktig del, eftersom vi har pratat om kvinnlighet, att jag inte satt hela min kvinnlighet i brösten. Så att det var inte så himla svårt för mig att besluta, dels för att jag hade två barn också, men ju närmare det gick, desto mer nervös blev jag såklart, för det är jättestort ingrepp. Och kvällen innan då så hade jag en liten avskedsceremoni för mina bröst, för att jag har i alla fall haft dem i 30 år och de har hängt med. Och mamma två barn. Ja, de har mamma två barn och har haft mysigt med dem i killar. Och, ja. Så det, alltså. Hur gjorde du då? När hade du den här avskedsceremonin? Jag åkte in då en dag innan på sjukhuset, så att jag... Ja, när jag skulle duscha och sådär då så... Ja. Hej, hej. Och jag grät i mycket, alltså, det gjorde jag, för jag var nervös och hur ska det bli. Och... Men jag tog adjö av dem och det var otroligt viktigt. Alltså, det kände jag efteråt när jag hade gått igenom den här operationen, att det var otroligt viktigt att jag fick säga bye bye. Mm. Men sörjde du dem sen efter operationen? Nej. Det gjorde du inte? Just dels för att det hade tagit så lång tid på mig att besluta mig, och dessutom för att jag faktiskt fick ta farväl, så kändes det som att nu är det så här. Mm. Hur känns det nu? Är det ett år sedan du gjorde den här operationen. Mm. Och du blev inte lottlös, eller hur ska jag uttrycka mig för det? Nej. Jag har ju fått två nya som jag har adopterat. Och, du är vän med dem nu? Ja. Det blev jag på en gång. För att, det blev så här implantat som de gjorde. Ja, jag har kortsaltsimplantat som ligger under bröstmuskeln, så att det ser ju precis ut som riktiga och känns som riktiga. De är lite större och snyggare kanske till och med? Ja, lite bonus tog jag faktiskt. Så att jag ökar på dem lite, inte så mycket, men lite grann. Och så åkte de upp en halv meter. Ja. Men det, sen så, eller jag har gjort en artikel då, en tidning, och så ringde det mycket tjejer till mig efteråt som tyckte att det här var ett bra sätt, eftersom operationen är gratis. Det är ett bra sätt att få större bröst, va? Och det tycker jag är jävligt tragiskt, för att man går inte igenom en sån här grej. Det var en svår sak att gå igenom. Smärtsam, kan jag säga. Mm. Tack, Annika, för att du kom. Tack. Det är snart slut för ikväll. Det är mycket bröst här ikväll. Jag skulle säga en sak. Var rädd om brösten. De är de enda du har. Och om det nu är en liten tröst så kan jag berätta att i år kommer 100 svenska män att fettsuga sina bröst. Och i USA börjar männen med såna här silikonimplantat i brösten. Tack för ikväll, hej då. Vi ses nästa vecka och då ska vi prata om kvinnor som inte vill ha barn. Hej då. Nästa söndag handlar Lotta om människor som valt bort barn ur sina liv. Detta om en vecka. Och nu efter pausen kommer Scenen är din från i torsdags.